3312 eller 5312. Diagrammet visar från vilka världsdelar de personer kommer som har fått svensk medborgarskap. Ja, det är den ju som ni ser här nu. Figuren här. Hur många personer kom från Afrika år 2004 så pratar vi om den här året. Så. Så hur många personer som kommer från Afrika, den vita är 8% där. Så om vi räknar A här nu då, så får vi 28 893 multiplicerat med 0,08. Varför det? Var hittade ju personerna där? Och dessa har fått medborgarskap, men det är bara 8% kommer från Afrika. Så har vi 28 893. Multiplicera med 0,08, det är bara 80%. Det är 2311 personer som kommer från Afrika. Vi tittar på B. Frågan med hur många procent ökade andelen personer från Asien från 98 till 2004. Ska vi titta på Asien, det här pratar vi om 37% och sen den här är 31%. Så har vi skillnaden mellan dem, så 37, så 31, dividerar med det gamla värdet med 31%. Så har vi 37 minus 31 är 6, dividerat med 31. Så får vi 0,19. Ja. 194 då, som är 19,4%. Ska vi titta på C. C säger hur mycket ökade eller minskade antalet personer från Asien från år 1998 till 2004. Så nu ska vi titta. 98 pratar vi först. Det var det 46 520 och det är 31% som kommer från Asien, så vi multiplicerar med 0,31. Så 46 520 multiplicerar med 0,31. Det är det 14 421. Och sen har vi 28 800, nej, vi ska prata om 2004 nu. Så har vi 28 893, och det är 0,37. Så har vi 28 893 multiplicerat med 0,37. Så har vi 10 690. Och frågan, hur mycket ökade eller minskade antalet personer? Den har minskat. Vi tar skillnaden mellan dem. Så har vi 14 421, så tar jag med 10 690. Så 14 421 subtraherar man 10 690. Den har minskat med 3731 personer. Skriver jag under minskning. Okej. Okay. Vi tittar på D. Finns det? Av de som år 1998 kom från Europa, kom 42% från Bosnien och Herzegovina. Hur många personer kom från Bosnien och Herzegovina detta år? Så Europa är 56%, 98 va? Precis. Så vi ska titta först. Den här säger så här, 50,
om man skriver den här frågan, det ska vara 42% av 56% av 46 520. Så man ska räkna först 56% av det, 46 520, multiplicera med 0,56, och sen den som man får här, så multiplicerar man med 0,42. Sorry, 46 520 multiplicerar med 0,56, multiplicerar med 0,42. Så får vi 10,941. Vill ni inte göra på det sättet, om ni förstår inte vad jag gjorde nu, ni kan göra så här: 46 520 multiplicerar med 0,56, alltså andelen. Så 46 520 multiplicerar med 0,56, så fick jag 26 051, och sen 26 051. Den här, de kommer från Europa. Och då nu räknar jag alla som kommer från Europa. Så 42%, 0,42, kommer från Bosnien. Vad säger jag? Bosnien-Herzegovina. Så är det 26 000 multiplicerar med 26 051 multiplicerar med 0,42. Så fick jag också 10 941. Och det här är Bosnien-Herzegovina.